Hej och välkomna! Idag ska vi ta oss en liten titt på Tidaholm. Nu har vi kommit till Tidaholms kyrka och den byggdes 1841 efter ritningar av Fredrik Blom och den ersätter den gamla medeltida kyrkan som låg vid Tidans norra strand, den som också revs. Tornet och sakristian byggdes till 1892. Under våren 2013 så skedde en brand i kyrkobyggnaden och efter detta så genombyggde byggnaden en renovering och som avslutades i början av 2014. Detta är tingshuset i Tidaholm. Tidaholm ingick förut i Agnestorp landskommun. Och orten bröts ur den landskommun 1895 och bildade Tidaholms köping. Som 1910 ombildades till Tidaholms stad och 1971 öppnade Tidaholms stad i Tidaholms kommun där Tidaholm sedan dess är centralort. Nu har vi kommit till Vulkanön och detta är Tidaholms kulturcentrum. Det här ligger historia, konst, matkultur vägg i vägg och allt i gamla byggnader. Var och en med sin historia. Jag hittar bland annat museet, någon restaurang, konstlitografiska verkstaden och även Marbodals kökscenter finns här. Och den är omgiven av en liten vallgrav. Detta är Tidaholms stadsbibliotek. Jag tog med den här byggnaden för att den är väldigt fin och ovanlig för ett bibliotek. Lite fakta om invånarantalet i Tidaholm. Jo, det är 2014 så var invånarantalet 12 600 personer, cirka. Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen. Ge filmen en tumme upp och prenumerera. Så ses vi nästa gång. Hej!